Hej och välkomna till Sundhult. De säger att det börjar bli vår, men jag vet inte. Kommit en hel del nya prenumeranter på vår YouTube-kanal. Och tänkte uppmärksamma det lite och få er att fundera på vad är den videon som har flest visningar på Sundhults YouTube-kanal? Ja, det sticker lite i ögonen. Nu börjar solen komma fram igen. Snön har fallit här i början av april, alltså 2021. Och jag hade ju tänkt att göra lite arbete ute idag. Det har varit kyligt, så jag vet inte. Och det jag hade tänkt att göra, det var att gå över den här maskinen lite grann. Vår vedmaskin. Vedmaskinen, det är en Pilkmaster som vi köpte 2008. Med stocklyft. Den kan hjälpa till att lyfta stockarna där. Och ett bord som matar fram. Och ett klyvskär här. Vi har ett klyvskär som kan dela ännu mer. Men vi har ett kryss nu bara. Och så ett transportband. Men... ja, det finns nyare varianter av den här som är bättre, där man kan justera själva transportören i sidled och ha bättre spånutkast och lite sådana här saker. Men den här har fungerat bra för oss. Men den hade jag tänkt att gå över och smörja upp och se att allting är redo för att kunna göra ny ved. Och det är faktiskt så att detta är den som har flest visningar på vår YouTube-kanal. En video som är från 2008 där någon gång. Det är en vanlig motorsågskedja. Fast den sitter på ett större drivhjul för att öka hastigheten. Den har en kil där som gör det. Så kör man och så kan man mata fram i samma rörelse som man sågar i princip. Eller med samma spak så kan man mata igenom och klyva veden. Men det kan ni ju se i den videon som handlar om vedmaskinen. Hur den fungerar. Jag kan länka den i slutet av filmen med ett sånt här kort så kan ni hoppa över till den. I annat fall så har vi kommit lite vidare i stallet. Vi hade ju tänkt att komma mycket längre, eller jag hade tänkt att komma mycket längre med att förbereda det för våren då. Ja, det går framåt även om det inte går så fort som jag hade hoppats, så det är många små mikrobeslut som ska tas och fundera på, ska man spara, ska man slänga, saker som går att använda, går det att sälja? Och mycket är ju det här, kommer vi använda det själva eller vill vi göra det på ett nytt sätt? Och då kanske de här gamla grejerna inte är aktuella. Och ja, det har sparats mycket. Och en grej, jag har ju satt upp hyllor och så där borta. Men en grej att ha tagit lite stopp, det är ju också det här med pandemin som gör att man tänker, om jag ska sortera upp och så ska jag ha det i lådor och så. Och samtidigt så är det inte lätt att åka och köpa lådor. Vissa av de här lådorna vill man åka och känna och titta på att de är i lagom storlek för det man har tänkt att ha i dem. Och nu under pandemin så har man ju dragit sig för att åka iväg och göra inköp. Det är likadant lite så här att man skulle kunna börja bygga upp med lite inneväggar och så. Men man har dragit sig för att åka till brädgården för att fixa detta. Men tänkte jag skulle sortera upp det sista virket här så och få undan det och riva de sista boxarna här nu så att den här ytan som är här kan bli ren. Och så får vi se här sedan hur det blir med bredd och hur vi kan känna på hur det känns. Och så här runt kylrummet där vi hade tänkt med tvättutrymme och kunna packa bilen. Och så vi har inte hittat den där porten än. Har sökningar på olika sådana här begagnat sajter och så för att försöka hitta en bra port som kan passa här. Men vi har i alla fall fått upp en lite korgar där som vi har haft liggande länge. Och mycket är ju sådär att man försöker ju tänka ut att
kan man verkligen ha de där hyllorna, korgarna där? Vi kanske ska ha det på ett annat sätt. Men det går inte att vara så extremt exakt på allting, utan ibland så är det bara bättre att få upp det och börja använda det, och sen så får man tänka att man får flytta och ändra. Det är det där med Joel Salatins med det statiska och mobila. Även om man gör det lite mer statiskt, tror jag att i huvudet så är det bra om man tänker på att det är okej med mobilt. Att kunna flytta saker och kunna ändra, kunna anpassa och känna efter, vart efter vilken verksamhet man har, hur det fungerar. Så det är en viktig del. Och ja, jag hade ju hoppats på att komma längre här nu i vinter. Men nu får vi snart börja och fokusera på vårsäsongen. Odlingarna med förgrödningen är igång. Och det ska göras ordning lite fler bäddar där. Och så ska vi försöka få ordning på ved. Så att vi har ordentligt med bra ved till nästa vintersäsong. För där ligger vi lite efter i år också. För vi har inte varit ute i skogarna och så mycket som vi kanske hade tänkt oss. Men vi har en hel del som vi ska ta ner här nu för olika arbeten på gården. Så vi kommer att få mer ved ganska snabbt här som vi behöver ta hand om. Och klyva och kapa. Men med tanke på snön ute idag så tror jag att vi börjar här inne istället. Då tar jag på mig lurarna, lyssnar på en podd och fortsätter att sortera det här virket. Så där, det får väl vara bra nu. Det är ju ändå annandag påsk. Fått väck en box till. Då är det två väggar kvar där. Och två bakväggar kvar där. Och en del att sortera upp. En hel del som ska till tippen här. Det är mycket skräp och så. Men så får vi upp lite golvyta så att det går att använda för att sortera det här lite längre virket. Mycket ek. Olika ekträvaror där som kan vara bra att ha kvar. Men det gäller ju att ha plats och kunna lägga upp det någonstans också på ett bra sätt. Samtidigt som man kan riva väck det som redan finns här. Så som sagt, det får nog vara bra här ute för dagen. Måste in och redigera videon så att ni kan titta på den. Och så finns det en hel del annat som måste till på gården. Och kanske en liten stund med familjen så här på annandag påsk. Men till nästa gång så säger vi hej hej från Sundhult.